Hans Roslings redogörelser om flyktingkatastrofen har gjort honom till hela Sveriges favoritprofessor. Och nu gör han succé igen och dessutom ett miljonklipp på en outgiven bok. Sex förlag tampades om att få ge ut den populära professorns kommande bok Factfulness som släpps 2017. Segrade gjorde förlaget Natur och Kultur som ger Hans Rosling 1,5 miljon i förskott för besväret. Enligt uppgift till Svensk Bokhandel ska professorn ha fått flera miljonbud. De övriga 5 förlagens erbjudanden ska ha legat på omkring 1,4 till 1,6 miljoner. Ytterligare en stående ovation, ja. Det finns bara en Hans Rosling, säger Richard Herold, förlagschef på Natur och Kultur, som förklaring till det enorma intresset. Hans Rosling kommer att skriva boken tillsammans med sin son Ola Rosling och svärdottern Anna R. Rosling.